galet. Flashback. Ingen av. Nice, Kalle. Jag har ditt småsnak. Och smoket eller vitt då? En grupp hål. Nej, hål. Fan asså. Folk mitt. Ja, en till mid. Kommer se ett här. Vi vet egentligen att det inte är någon här bak, va? Typ. Ah, en sett jag. En. Med bomb. Nej. Throwing a grenade. Oh, vad är det för grej? Nej, det är inte det. Det är en skön grund alltså. En är kort. Apps. Ja, det är ett jävla problem, va? Blink. Smick. Go. Jag kan inte ta på taget. Okej, gå B, jag tar lång. Han måste vara på site, va? Ja, han är på site höger sida. Han är här. Kom tillsammans. Bra. Jag är bäst alltså. Här springer vi och skjuter samtidigt. Ni har en inte trevlig relation här ute på hjörnen, tycker jag. Men för fan! Hallå, du får inte vara otrogen där. Ta tillbaka din fight med honom. Så, tack. Snyggt. Två skott. Jag vet inte, det finns som... Oh, fuck. Det är med eller vet du. Det är med helt enkelt. Jag står rädd då. Här blir jag på det. Det är stafett här alltså. No! Åh, vinnaren han har det. Var en som höll här innan. Han är här också, ganska nära. Fuck off. Nice! Det är jävla flick. Bra, sjukt bra. Ja. Den sista situationen där har du dock ingen chans att vinna. Oj, det såg man. Vad hände? Va? Kameran? Vem var det? Ja, jag tror det mycket långt. Bra. En lock. Vänta. En mot en, ja. Inte långt kvar. Fitta! Kort! Ja! Grym! Haha, vilken play! AWP gick till headshot. Mål då? Ute kort. Short construction. What the fuck? Försöker därför. Jag försöker modblocka, Jag kan inte. Sista ramp. Vart fan är den då? Lurre har kit.
Ja, det är så jävla clean. Ja, alltså. Ja, det där är så jävla. Den mest clean har jag sett. Ja. Apps kommer ut nu. En är kort. Appa. Jag har flashat. En till kort. Snyggt. Död. Ja, putt. Bara död. Upp. Han är låg. Arm och förhöva. Main. Höga. Vi tar han. Höga. Två höga. Hur? Han är låg. Det är en planta för hela. Ja, det är svårt. Nej. Skjut han! Ja! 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 Halling, det där gjorde vi nu. Det där gjorde vi. Killa! Oh my god. En är låg på sight. En är mid för fan, död. Oh, nice Halling. Jag blir själv förvirrad av att hammare får assister. Wow. Har han playat in här alltså? Gitarren. Nej. Oh, alltså Alling. Nej. Alling. Nej, stötte. Flera. Bomben. Bra kuken. Jag flashar in där kuken. Jag kommer gå upp trappan. Alla är här. Det är en kvart. Ja, det var inte det när du... Så kan man göra. Vänta på Halling. En kanske är på site, en har gått mot... Jag är samt. Hårda och hit. Läffar du. Så det där! 2v5! Är det 2v5 igen? Ja, och ni bara... Short är avsmokat. Vi har ingen som kan pika från vanliga. Nej, jag missade det viktigaste. Ja! Oh, röven! Nice. Röven! Connector low. Sista bakom nu. Last connector, low HP. Jag har smock. 2-1. Bra studs. Jag kan inte riktigt vad jag vill då. Oj. Så jävla snyggt alltså. Jävla. En av dem. Sandbags. Så hade de en SMG. Sista ram. AV. Ja, snyggt. Ja, du har det. Nice. Stick ner din lilla kräk! Kom inte här och pika mig, ha? Jag är ett fucking HP! Sitt ner hit! Hela det tajt, ni kommer bara. Fan, du levde ju för fan 10 gånger längre än vad jag skulle tro att du någonsin skulle kunna göra. Vad hände här? De har två scout på B. Coolt. En second mid.
Får gå och B tycker jag då. Jag såg han. Jag fick han inte. Han är Vietnam med. Ja. Det är bra, Anka. Jag kommer till dig. Alltså, jag måste... Jag har fucking ingen FPS alltså. Vi pikar banan tillsammans. Yes. Ah, nej, nej! Ja. Ajjemen! 2v5! Röda, ni digran på B. Ja, där. Ja, sitt ner din lilla. Ja, han har satt sig. Lasse! Nej! Nej! NT! Så skjuter man HVS. Amen. Åh, oh, den... Kolla, den dansar. Jag väntar lite på dig, så kan vi försöka... Vad gör du med hönan, Anke? Kolla inte, späcka grim, det här är private stuff. Mid, hjälp mig. Det här är grejen. Kolla han. Så. Ja. Han är inte beva. Förmodligen inte. Hoppas på det. Okay, I'm setting it down here. Bomb has been planted. Oh, men vad fan, vad fint alltså. Kör, kör, kör. Ser du? Han är inte tappad för trappa. Mot sight. Inte för trappa. Eller kanske, den är bredvid. Så, han kan du ha sett vänster. En till upsight. Oh. Han är mid. Han är inte i närheten. Ja, kolla här! Inte i närheten. Jag har sett först. På sight. En i alla fall. En är på sight. Oh, jag är så jävla bra! Jag är så... Jag är så grym, alltså. What the fuck händer?